Politiken är svår för första gångs väljare. Det känns precis som att vi röstar på försäljare. Och är vi ej försiktiga åker vi på en nit. För vad fan vet jag egentligen om allas politik? Och jag vet att allt är skit och det känns som att de har släppt det. Men vilket av partierna skulle göra det bättre? Du borde välja blått. Du måste rösta på sossarna. Du skulle rösta på vänster. Folkpartiet är bossarna. Det är inte alltid lätt med alla färger. Hur ska jag rösta för det bästa för mitt Sverige? Och visst är det lätt att känna lukten av en stank. Så jag kan på sätt och vis förstå folket som röstar blank. Att inte använda sin rösträtt är ganska dumt. Så rösta på du vill så länge du röstar sunt. Men vissa tycker att vi ej är lika värde. Det får stå för dem. Vi får väl helt enkelt se hur det går, Jimmy Åkesson. Politik bla hit, politik bla ha. Vilket av partierna är det som vi ska ha? Är det någon skillnad eller är det samma skit? För vad i helvete vet jag egentligen? Politik, politik bla hit, politik bla ha. Vilket av partierna är det som vi ska ha? Är det någon skillnad eller är det samma skit? För vad i helvete vet jag egentligen? Politik. Jag försöker läsa på men slutar upp med någon valkompass. För när politikerna pratar finns en talkontrast som kan förvirra och försätta mig i magon fast. Försöker läsa på men läser eller sagor, ha! Det kanske ej är sunt, det kanske ej är bra. Men håller man med så blir det svårt när det är val. Och kanske är det bara jag som inte har förstått. Men jag har ingen aning om vad som är bäst av rött och blått. Jag känner mig färgblind i sammanhang som dessa. Fastän jag försöker mina öron vässa. Så jag blir stressad. Jag måste välja snart. Och för mig som första gångs väljare står inget klart. Men såklart ska jag inte dra alla över en kamp. För visst finns det många som kan allt i detta land. Men rösta och se vilket parti som flest är. Bara rösten din ej faller på. Ja. Politik bla hi, politik bla ha. Vilket av partierna är det som vi ska ha? Är det någon skillnad eller är det samma skit? För vad i helvete vet jag egentligen? Och politik, politik bla hi, politik bla ha. Vilket av partierna är det som vi ska ha? Är det någon skillnad eller är det samma skit? För vad i helvete vet jag egentligen? Politik bla hi, bla ha. Politik. Vad i helvete vet jag egentligen? Politik bla hi, politik bla ha. Vilket av partierna är det som vi ska ha? Är det någon skillnad eller är det samma skit? Vad i helvete vet jag egentligen? Politik bla hi, politik bla ha. Vilket av partierna är det som vi ska ha? Är det någon skillnad eller är det samma skit? Vad i helvete vet jag egentligen? Ser ni mig nu? Tack för att ni har tittat på den här videon. Jag vet att jag är lite sent ute med en politisk låt. Men bättre sent än aldrig, right? 2 dagar kvar till valet nu. Gå och rösta för det är väldigt viktigt. Tyvärr släpps inte låten på Spotify och iTunes förrän den 1 oktober. Kom ihåg det, skriv ner det i era almanackor. Jag vet inte ens om jag tittar in i kameran nu. Om jag ens har tittat in i kameran någonting. Vid 1 oktober lär den låten ju vara inaktuell. Men ni kan ju banga den ändå och köpa den och sånt. Då blir jag glad. Eller min plånbok glad. Och jag tänkte att nu är god tid att nämna var 2014-projektet tog vägen. Ni vet, projektet jag skulle lägga ut en låt och musikvideo i månaden. Det var för mycket arbete helt enkelt. Jag kan inte göra en låt i månaden. Det går inte. Särskilt om jag måste lägga ut den och göra en musikvideo till den. Det hinns inte. Så jag kommer släppa musik då och då. Men främst kommer jag att arbeta på mitt album. Ni kan nog förvänta er en Halloween-låt också. Ni vet, ännu en låt i psykopat-serien. Del 5 antar jag att det blir nu. Den jag börjar jobba på faktiskt. Det är en stund kvar men det... Tack för att ni har tittat på den här videon i alla fall. Lyssna på den på Soundcloud och köp den sen på iTunes om ni vill. Lyssna på den på Spotify i alla fall. Sen när den kommer. Ja, hej då.